Nästan alla svenskar använder internet varje dag. Vi gör det när vi jobbar, umgås, betalar räkningar eller bara ska baka en kaka. Internetstiftelsen är en oberoende organisation som ansvarar för alla adresser som slutar på .se och .nu. Överskottet från domänerna använder vi till satsningar för att fler ska vilja, våga och kunna använda internet i Sverige. Vi stärker människors kunskap och medvetenhet om nätet. Tjena, jag fick mail igår. Jag är en slumpmässigt utvald vinnare av 75 000 spänn. Jag visste inte ens att jag var med och tävlade. Vi förser skolor med fritt utbildningsmaterial så att lärare lättare kan ta det digitala klivet med sina elever. Vi hjälper till att göra vårt digitala samhälle säkrare så att företag och organisationer får bättre e-tjänster. Vi anordnar konferenser och sätter upp mötesplatser så att fler kan träffas och inspirera varandra. Helt enkelt. Vi älskar internet och vi brinner för att dela med oss av vår kunskap. Tillsammans kan vi göra nätet lite starkare och godare. Varmt, varmt välkomna till lanseringen av årets upplaga av Svenskarna och internet. Jag heter Jannike Tillå och jag är kommunikations- och affärsområdeschef på Internetstiftelsen. Vi är så glada att vi har så många med oss. Det är jättekul att köra hybrid. Det har vi inte gjort på länge. Så kul att alla ni är här och alla ni som är med oss digitalt. Faktiskt över 6000 anmälda till det här eventet. Inte det är helt fantastiskt? Vi är supertaggade, eller hur Jenny? Absolut. Ja, som ni såg i filmen så verkar vi för ett internet som blir positivt till människa och samhälle. Och vi tycker att insikter är en viktig nyckel för att det ska ske. Vi gör den här undersökningen och den här rapporten varje år för att bidra med oberoende kunskap om internetutvecklingen i Sverige så att digitaliseringen kan ske på välinformerad grund. Och därför är vi så glada att intresset är så väldigt, väldigt stort. Ni som har varit med på tidigare lanseringar vet att jag varje år säger det här är den mest omfattande rapporten någonsin. Och ja, det här är inget undantag. Det är den mest omfattande rapporten någonsin. Här är den utskriven i en stor bibba. Den finns tillgänglig nu på vår nya webbplats svenskanochinternet.se. Där kan ni skriva ut den i sin helhet som pdf. Men ni kan också skriva ut varje kapitel för sig. Och i vanlig ordning så erbjuder vi tabellbilagorna så att ni kan göra egna analyser om ni är sugna på det. Ja, det här arbetet är ett gediget lagarbete att göra en sån här omfattande rapport. Och en av dem som har jobbat hårdast i år, det skulle jag säga är en av våra insights managers, Jenny Andersson. Du har ju gjort det största delen av analysarbetet i år och du har skrivit nästan hela rapporten själv. Det är otroligt imponerande. Det är, alltså, applåd för det! Jenny, berätta lite, hur gör vi den här rapporten egentligen? Ja, det här är då Sveriges största individundersökning, som ni kanske ser. Och vi genomför 5 stycken studier till huvudstudien och det är över 7000 intervjuer som samlas in. Och det gör vi med hjälp av undersökningsföretaget Novus. Och alla studier finns i detalj beskrivna på vår webbplats, svenskanochinternet.se. Och där kan ni sätta in er i allt från svarsfrekvenser och så vidare för den som är intresserad. Men Jannike, du kan väl berätta lite mer om innehållet? Ja, nu kommer vi dra några av nyckelinsikterna. Alltid svårt att välja vad vi ska lyfta en sån här morgon. Men vi kommer fokusera på områden som rör internetanvändning och utmaningar med internet. Vi kommer prata om e-tjänster och digitala Sverige. Vi kommer prata naturligtvis om sociala medier. Jag vet att många väntar just på den delen av presentationen här. Nyhetskonsumtionen och hur den kanske har förändrats beroende på vår väldigt förändrade omvärld. Och hållbarhetsfrågorna har vi med i år. Vi frågar människor hur de ser på internet som möjliggöra för en grön omställning. Och vi tittar på integritetsfrågor och brottsbekämpning, högaktuellt. Och vi har även med frågor om AI. Hur använder egentligen svenskarna AI? Det är mycket prat om ChatGPT och annat. Och Jenny, vi gör ju mestadelen av datainsamling ganska tidigt under året. Men hur säkerställer vi att vi är aktuella med en fråga som AI när det går så snabbt? Ja, vi gjorde en liten separat AI-studie i augusti-september just för att få färsk data. Så den ligger utöver huvudrapporten.
Ja, och varje år är det många av er som gör sammanställningar och egna analyser och rapporter och delar i sociala medier på LinkedIn. Och vi är jätteglada om ni taggar in oss och berättar hur ni använder rapporten så att vi kan bli bättre för varje år. Så om ni har tankar och idéer så hör av er till oss. Ni kan mejla på info@internetstiftelsen.se. Vi tar emot alla era tankar. Och sen är det så här att i slutet av presentationen idag så kommer vi ha möjlighet att ta upp några av frågorna från publiken. Och det är faktiskt publiken som följer oss digitalt som har en fördel där. De kan skicka in frågor i chatten som jag då lyfter på slutet när vi har dragit igenom höjdpunkterna. Och nu är det faktiskt hög tid för mig att presentera en av våra digitala experter, internetexperten Måns Jonasson. Han kommer guida oss igenom höjdpunkterna. I vanlig ordning kommer det gå ganska snabbt för att vi vill få med mycket så ni får en bild av vad som finns i rapporten. Så att jag tycker vi kör. Välkommen upp Måns! Tack så mycket och välkomna och hej allihopa. Det är jätteroligt att stå framför en publik igen efter så här många år i den digitala buren. Jannike varnade er lite grann för att det kommer gå fort. Och det kommer det göra. Varje år som jag gör den här genomgången så kommer det folk till mig efteråt och säger att det var väldigt bra men det gick väldigt fort. Och det är ju så enormt mycket vi ska hinna med. Jag ska försöka hålla ett något lugnare tempo i år på uppmaning. Vi får se hur det går. Vi börjar väl tycker jag med att prata om det som vi brukar börja prata om i den här rapporten, nämligen internetanvändningen. Hur ser det nu ut? Hur många i Sverige använder internet och hur många i Sverige använder inte internet? Internetanvändandet fortsätter att öka. Det är nu ganska marginella förändringar såklart, för det är nu 96%, alltså nästan alla svenskar använder nu internet. Och 91% använder internet varje dag. Alltså över 9 av 10 svenskar är nu dagliga internetanvändare. Och precis som vi har sett i tidigare år så är det framförallt de äldre som fortfarande i viss mån står utanför internet. Men det vi ser väldigt tydligt är att om vi pratar om 60-talister och yngre så använder i princip alla internet varje dag i de grupperna. Och det är i de allra, allra äldsta grupperna som det fortfarande finns. Om vi slår ihop den gula och den röda här så är det 42% av de födda 20-, 30-, 40-talet som använder internet sällan eller inte alls. Och ni ser också i undersökningen att det finns möjlighet för våra respondenter att ibland ge öppna svar och ge motiveringar till hur de har svarat. Och det här är ganska spännande för oss för då får vi lite mer insikt i varför och hur man har svarat på det sättet man har. Här är en man, 87 till exempel, som säger att jag arbetar inte längre och använder inte internet lika mycket och jag förstår mig inte på det heller längre. Och just den här känslan känner jag igen när jag pratar med äldre, att många tycker att det går väldigt fort. Det gör det ju, det går väldigt fort. Och vid något tillfälle så känner man helt enkelt att det där är inte för mig. Men om vi håller i minnet att äldre använder internet på ett annat sätt än yngre så kommer ni se att det blir en röd tråd i hela den här presentationen. Och några av de här rösterna som finns i rapporten från våra respondenter har vi valt att dramatisera i små korta filmer för att få lite mera känsla för vad folk faktiskt tycker om olika saker. Jag tycker det är jättejobbigt att logga in på olika myndighetssidor. Alla dessa appar som samhället begär att man ska installera och förstå. Man blir ju knäpp på mindre. Om du saknar e-legitimation är du diskriminerad. Jag kan inte beställa hem varor från apoteket, inte logga in på barnens skolportal, inte kontakta Försäkringskassan eller ens spela på lotto online. Vem kan hjälpa mig? Står man utanför digitaliseringen så är det idag svårt att utföra enkla ärenden. Och när vi pratar om e-tjänster och det digitala offentliga Sverige, då har vi i år tittat specifikt på några speciella tjänster. Vi tar och börjar med digitala brevlådor. 7 av 10 svenskar använder en digital brevlåda och som ni ser så är det Kivra som är det absolut största alternativet. 64% av internetanvändarna har Kivra mot 11% som har den närmsta konkurrenten Min myndighetspost. Och det har en liten marginell ökning från föregående år, men det finns ju fortfarande några kvar här som inte tar emot myndighetspost via en digital brevlåda. Vi har också frågat hur många som har använt en vårdapp för att göra ett digitalt läkarbesök under året. Och det är 22% av svenskarna som har gjort det under 2023. Något minskning från 2022, troligen därför att coronaeffekterna har klingat av och fler har kunnat och velat gå till sina vårdcentraler istället för att använda digitala appar. Folk kanske har varit lite mindre sjuka eller så. Här är det kanske lite jämnare då mellan de tjänster som finns. Men som ni ser så är det Kry som är den som är största i vår undersökning, följt av 1177. Nu är det inte alla
regioner som erbjuder läkarbesök via video i 1177. Men vi kan också se att yngre i större utsträckning använder Kry och äldre i större utsträckning använder 1177. Mobilt bank-ID pratade vi lite om här. Nu har det fortsatt öka. 93% av svenskarna har nu använt en e-legitimation under året som har gått. Och som ni ser så är det mobilt bank-ID som är den stora spelaren här. 92% av svenskarna har använt mobilt bank-ID. Det är upp lite grann från förra året. Och ni ser att det är ett avgrundsgap till de närmsta konkurrenterna. Freja ED ligger på 3%, annan e-legitimation på 2%. Så vi har i det närmsta en sorts monopolställning på e-legitimation i Sverige. Det har ju varit ett väldigt speciellt år på väldigt många sätt. Det är mycket som har hänt i världen och det har såklart påverkat hur vi använder internet. Vi ska titta lite vidare på 4 stycken områden som vi har valt att dyka djupare i årets rapport. Det är cyberhot från främmande makt, brottsbekämpning och integritet på nätet, Ukraina-krigets påverkan och så rädsla för näthat och kränkningar. Och vi tar och börjar med cyberhot från främmande makt. Vad är då det här? Jo, vi har försökt att ta reda på hur svenskarna känner inför möjligheter att olika saker kan hända med yttre påverkan. 8 av 10 svenskar tror att främmande makt kan komma över samhällskritisk information. Och det här handlar om cyberattacker som har skett under året som har gått och som vi har sett i medierna att det har funnits olika typer av angrepp mot Sverige. Och nu ska vi komma ihåg att det här är ju vad människor har svarat i vår undersökning. Det här är inte den faktiska sannolikheten för att det här ska ske. Utan vi kan ju tolka det här som en ganska utbredd oro för att det här ska kunna ske. Väldigt många är också oroliga för att främmande makt ska kunna påverka internet så att det slutar fungera. Och många är också oroliga för uppkopplade system. Och då pratar vi till exempel om elnät eller vattenförsörjning som är uppkopplade idag. Där man är orolig att främmande makt kan påverka de här systemen så att de slutar leverera våra infrastrukturtjänster. Men här finns det stora skillnader mellan åldrarna. De äldre är mera oroliga för att saker på nätet ska sluta fungera. Och ni ser att ju yngre man blir, desto mindre troligt är det att man till exempel tror att internet ska sluta fungera. Troligtvis på grund av en något större teknisk kompetens. Man kanske inser att man är yngre, när man är yngre att det är svårt att slå ut hela internet. Internet är ju byggt på ett så pass resilient sätt att det är svårt att få hela internet, ens hela internet i Sverige, att sluta fungera. Desto troligare att delar och vissa tjänster kanske slutar fungera. Om vi pratar om brottsbekämpning och integritet på nätet, då tar vi och börjar med att lyssna på några röster. Jag tänker ofta på att min surfhistorik kan användas av företag för att rikta information till mig. Det tror jag lätt kan bidra till att skapa filterbubblor, vilket är negativt. Jag tänker ofta på hur information om mig används för att påverka priset på det som jag är intresserad av, exempelvis försäkringar. Tänk till exempel om försäkringsbolag kan se vad jag har för hälsoproblem. Oro för att våran personliga data ska användas mot oss, framförallt av företag. Men med det här i åminne att svenskarna är bekymrade över hur vår privata data ska användas mot oss, så är det ändå en otroligt stor majoritet som är för att polisen ska få använda olika typer av personliga integritetsintrång för att fånga brottslingar. 94% tycker att polisen vid brottsmisstanke ska ha rätt att ta del av privata nätkonversationer. Och från 1 oktober så fick vi en ny förändrad lag i Sverige som har gjort det enklare för polisen att ta del av privata nätkonversationer vid misstanke om vissa allvarliga brott. Här finns det en viss skillnad. Ni ser att yngre är något mer skeptiska till att polisen överhuvudtaget ska ha tillgång till privat information. Men ni ser också att bland de äldsta så tycker man att det räcker med alla typer av brottsmisstankar för att polisen ska få läsa våra Instagram-meddelanden eller Facebook-meddelanden eller vad det kan vara för någonting. Så även här finns, nu börjar vi se antydan till den här generationsskillnaden på hur vi ser på internet och hur vi ser på kommunikation. En annan fråga vi har tittat på relaterad, det är hur många som tycker att vi ska få ha övervakningskameror med ansiktsigenkänning på offentlig plats. Och även här är det ju en stor majoritet, faktiskt en stor majoritet i alla åldersgrupper för att polisen ska ha rätt att sätta upp övervakningskameror med ansiktsigenkänning. Förra veckan så beslutade regeringen att beställa en snabbutredning i den här frågan för att se hur polisen ska kunna använda den här tekniken för att bli mer effektiv för att bekämpa grov brottslighet och gängkriminalitet. Och det är ju uppenbart att svenskarna i någon mån tycker att polisen ska ha tillgång till de här verktygen. Ni ser även här att ju yngre man är, desto mindre sannolikt att man tycker att det här är en bra idé.
Men om vi då i ena vågskålen har att svenskarna tycker att ja, men det är klart att polisen ska ha tillgång till alla tekniska verktyg som behövs för att fånga brottslingar. Hur känner vi oss själva då när vi själva blir utsatta för att bli kränkta i vår personliga integritet? Jo, hälften känner sig kränkta över att personlig data om dem samlas in. Och bland 90- och 00-talisterna så är det väldigt stort övertag för de unga männen. 69% av unga män känner sig betydligt mer kränkta än unga kvinnor när det handlar om insamling av personlig data. Och vi har också sett väldigt tydligt att unga framförallt, men faktiskt alla åldersgrupper, tycker inte att arbetsgivare ska få googla någon innan en anställning. Så för mig blir det här lite paradoxalt. Det finns alltså en väldigt tydlig inställning till att personlig integritet är viktigt i Sverige. De flesta vill inte att arbetsgivare ska googla dem. Man vill inte att företagen ska få spåra oss. Men samtidigt så är vi väldigt, väldigt för att polisen ska få använda de här verktygen mot oss. Och jag tolkar det här som att vi har väldigt hög tilltro till myndigheter i Sverige. Det har vi sett i många undersökningar tidigare. Gissningsvis så litar vi på polisen och tänker att det är klart att polisen ska få använda precis alla verktyg de har för att fånga brottslingar, men rikta inte kamerorna mot mig. Det är väl ungefär den slutsatsen jag kan tänka mig att vi måste dra av det här. En annan väldigt relevant integritetsfråga för många är riktad reklam på nätet. Och här är det en förkrossande majoritet som inte tycker att riktad reklam på nätet är en bra idé överhuvudtaget. Ni ser att i alla åldersgrupper faktiskt så är man negativ till att företag använder surfdata för att rikta reklam till mig. Till och med i den yngsta åldersgruppen, 00-talisterna, så är det 57% som är negativa. Men bland unga kvinnor så är det flera som är positiva än negativa. Så det finns en viss skillnad här i könsfördelningen ändå. Ni ser att ju äldre man är, desto mer negativ är man till personlig insamling av data. Om vi istället pratar om de yngsta och deras integritet, då är det många föräldrar. 38% säger att de har möjlighet att följa sina barns platsinformation i deras mobil. Och ytterligare 16% gör det utan tillåtelse. Och det här är en sån här fråga där man egentligen skulle vilja ha lite handuppräckning och köra en ärlighetskoll här i rummet. Jag vet att den här frågan har varit mycket på tapeten, huruvida det är okej att spåra sina barn. Uppenbarligen så är det runt 50% av föräldrarna som gör detta och runt 16% av dem som gör det utan tillåtelse. Troligtvis ber man inte om tillåtelse för att man inte vill att barnen ska slå av platsidentifikationen. För det går ju väldigt, väldigt lätt att göra i mobilen. Det går inte att låsa ner på ett bra sätt. Så den som vet om att man blir spårad i mobilen kan lätt gå in och slå av det här. Kriget i Ukraina har ju såklart också påverkat hur vi konsumerar internet och nyheter på internet framförallt. Sedan kriget i Ukraina har jag slutat kolla upp saker på nätet då det bara bidragit till sömnproblem och ökad ångest. Jag är mer källkritisk nu än innan kriget i Ukraina. Det märks att det är mycket desinformation i sociala medier och jag är noga med vad jag klickar på. Jag konsumerar endast innehåll från välkända källor eller så undersöker jag källan innan jag klickar vidare. Kriget i Ukraina har gjort att jag börjat följa mer utlandsmedia för att få en annan vinkling av nyhetsflödet. Ett skolboksexempel här, den äldre herren som säger att han har blivit mycket mer källkritisk. Och kriget i Ukraina har påverkat framförallt nyhetskonsumtionen hos mer än halva befolkningen. En tredjedel har börjat konsumera mer nyheter totalt. En fjärdedel säger att de har blivit mer källkritiska. Och 9% har börjat använda nya nyhetskällor. Man kanske lägger till en utländsk nyhetskälla till exempel, börjar följa BBC även om man inte gjort det tidigare. Många har också upptäckt privatpersoner som bevakar nätet. Vi har sett i de öppna svaren att Lars Wildereng, Cornucopia till exempel, är ett namn som dyker upp här när det gäller nyhetsbevakning på internet. Filterbubblor. Idén om att de här algoritmerna som de stora mediejättarna på internet använder för att styra vilket innehåll vi ser och personalisera det skulle skapa en sorts vi och dem där jag får se innehåll som andra inte får se och jag därmed bildar min egen uppfattning om världen som inte stämmer med en verklig uppfattning om världen. Hur vanligt är det att man är orolig för att man ska hamna i en sån här filterbubbla? Man kan ju i alla fall vara ganska tydlig med att det är väldigt mycket vanligare att man är orolig för att alla de andra ska hamna i en filterbubbla än för att man själv ska hamna i den. Och speciellt bland 90-talisterna här så ser ni att 73% är oroliga för att andra ska hamna i filterbubblan men bara 38% är oroliga för sin egen del. Och det här är nog ganska symptomatiskt för hur det ser ut på nätet. Man tänker lite på hur den här användningen påverkar oss.
Den grå linjen som syns här, det är de som uppger att de inte riktigt förstår hur de här algoritmerna faktiskt anpassar nyhetsflödet och därför inte heller riktigt kan oroa sig för filterbubblor. Och även här ser ni en väldigt stor åldersskillnad. Bland de äldre så är det uppåt 50% som säger att de inte riktigt vet hur algoritmer fungerar och att de kanske inte ens tänker tanken att olika människor får se olika innehåll på nätet. Näthat och kränkningar har vi pratat om i Svenskarna och internet i flera år och i år har vi tittat på hur många som avstår från att uttrycka sin åsikt på nätet av rädsla för näthat. Och det är flera yngre än äldre som avstår av rädsla för näthat. Och det är också flera kvinnor än män som avstår av rädsla för näthat. Och det här kan ju handla om att man kanske undviker att posta en kommentar i sociala medier eller man undviker att lägga upp en viss politisk kommentar till exempel på Instagram för att man är orolig för tonen i de kommentarer som kommer. Och vi vet sedan tidigare att många av våra sociala medier har ett problem med tonläget, att många upplever att de blir utsatta för näthat. Men även om det är flera kvinnor än män som tystnar så är det faktiskt dubbelt så många män som kvinnor som säger att de har blivit utsatta för näthat och kränkningar. 8% av männen mot 4% av kvinnorna. Dock något fler kvinnor som säger att de har sett andra utsättas för näthat. Och här står det att näthatet i de allra flesta, fall äger rum på Facebook, Instagram och Twitter. Och det är vi också frågat var man blir utsatt för detta. Och man kan väl säga att Twitter slår väl lite över sin viktklass här. Den är inte riktigt så stor att den borde dyka upp på den här listan. Men Twitter har, tror jag de flesta är överens om, ett ganska välkänt problem med just näthat och tonläget som inte kanske har blivit bättre under året direkt. Nu ska vi prata om det otroligt gedigna sociala mediekapitlet. Och vi börjar väl med den stora topplistan. Så här ser det ut i år. Den mörkblå stapeln är alla användare som har använt de här tjänsterna någon gång under året. Så en total siffra på hur många som använder tjänsten. De lila staplarna är daglig användning. Och vi har ju sedan några år tillbaka börjat slå ihop till exempel YouTube med sociala medier och vi har även tagit med Roblox bland sociala medier. Så det här är en sorts sammanslagning av de kommunikations- och sociala tjänster som man använder på nätet. Och då ser ni att YouTube är absolut störst, följt av Facebook, följt av Instagram. Det här är de tre största när det gäller total användning. Men ni ser att Facebook är ju större och Instagram är också större än YouTube vad det gäller daglig användning. Man kan också titta lite extra på dem där skillnaden är som störst så att säga, mellan den totala användningen och den dagliga användningen. Och då sticker ju Flashback ut som är en tjänst som väldigt många svenskar använder sig av men använder väldigt, väldigt sällan. Och även LinkedIn sticker ju faktiskt ut där. Många är på LinkedIn men uppenbarligen mycket färre är där varje dag. De fyra till höger är de nya i årets undersökning och då är det Be Real. Det är Mastodon som har lanserat som en federerat alternativ till Twitter. Det är Yodel och det är Yubo. Om vi då tittar på vinnarna och förlorarna för att prata klassiskt mediespråk. Vilka har minskat i år? Vilka har ökat? Då har vi ramat in i grönt de som har ökat signifikant och så har vi ramat in i rött den som minskar lite grann. Och då ser ni att den enda som minskar i årets rapport det är Facebook där den totala användningen går ner något och den dagliga användningen nu går ner från 53% till 50%. De största ökningarna står TikTok för, som går från 20% till 24% på totalen. Men även Twitter ökar faktiskt något. En lite förvånande kanske för de som har trott att Twitter är på väg att dö. Twitter har ju haft en ganska intressant bana de senaste 10 åren där det har fluktuerat en del i vår rapport. Det man kan se är att den dagliga användningen har legat ganska stabilt. 7-8% nu 9% daglig användning. Men den sällan användningen av Twitter fluktuerar nog ganska mycket med hur mycket Twitter är aktuellt. Vad som händer. När Donald Trump var aktiv på Twitter så ökade Twitteranvändningen till exempel. Och jag kan tänka mig att Elon Musks köp av Twitter också har gjort att användningen nu har ökat. Ni ser att Reddit ökar lite grann, Roblox ökar lite grann och faktiskt även Flashback. Men det finns en tydlig skiljelinje i användning av olika sociala medier mellan de födda före och efter millennieskiftet. Och nu, jag vet att det är väldigt mycket staplar på den här bilden, den är svårläst. Vi har gulmarkerat de som vi inte behöver fundera särskilt mycket på. Men de övriga kan vi titta på där det finns väldigt stora skillnader i användning. Titta till exempel på TikTok som på totalen når 63% av de födda på 2000-talet men bara 14% av de födda på 1900-talet. Liknande kan man ju säga Snapchat, fortfarande känns som främst når de unga och inte riktigt når de äldre. Och motsvarande har vi på vänstersidan med Facebook som når väldigt många av de födda på 1900-talet men väldigt få av de födda på 2000-talet. Och så har vi kanske tydligast då Roblox som faktiskt når var tredje 2000-talsfödd och ingen i princip av de födda på 1900-talet.
Men de tre mest använda sociala medierna är alltså YouTube, Facebook och Instagram. Och här kan vi se åldersskillnaderna. Och vi ser väldigt tydligt att Facebook är störst bland de äldsta pensionärerna. Annars är det ju YouTube som är störst i alla åldersgrupper. Och vi ser också ett tapp. Framförallt kanske vi ska titta på 00-talisterna. För 00-talisterna är ju väldigt aktiva på sociala medier. Bara inte lika aktiva på just Facebook. Var är då 00-talisterna? Jo, de är på Snapchat och TikTok framförallt. Och även i viss mån då på Roblox som många är nu för tiden. Och titta på de här siffrorna så ser vi att bland 00-talisterna och egentligen i alla ålderskategorier så är Snapchat större än TikTok i alla åldrar. Nu, just nu så verkar det som att TikTok kanske kämpar mot Snapchat just bland 00-talisterna för att bli nummer ett. Vi får väl följa och se hur det här går framöver. Men vi ser också att Roblox är ju störst bland de allra yngsta, bland 10-talisterna. Där det faktiskt är 2 av 3 som använder Roblox. Och Roblox ökar även i år, framförallt då bland barn på lågstadiet. Här har vi totalanvändningen. 68% använder Roblox och 32% använder Roblox varje dag. Och utöver YouTube så är det största i vår undersökning bland barn i den här åldern. TikTok har minskat lite grann i den åldern och Snapchat har minskat lite grann i den åldern. Om vi istället tittar på mellanstadiet, då ser vi att Snapchat ökar ganska mycket. Nu är det 70% av mellanstadiebarnen som säger att de använder Snapchat. Och här har ju faktiskt Roblox backat något sedan förra året. Även TikTok backar lite grann här i vår undersökning, medan YouTube ligger relativt stabilt men ökar sin dagliga. Och så tittar vi på högstadiet. Och här backar Instagram lite grann, TikTok ökar. Och det som jag tycker är spännande att följa här, det är Roblox. Roblox är ju jättestort på lågstadiet och ganska stort på mellanstadiet. Och verkar faktiskt nu kunna hålla i och öka lite grann eventuellt på högstadiet. Vi får se hur det har utvecklats under åren. Hittills har man kunnat se Roblox som en tjänst som framförallt små barn använder. Jag tycker det ska bli spännande att se om den här har staying power. Om man kommer att fortsätta använda Roblox upp i åldrarna för att man är en sån inbiten Roblox-spelare när man är ung. Och till sist då gymnasiet. Och här kan vi se jättetydligt en stor minskning faktiskt på Instagram och en relativt stor minskning även på Facebook. Det är nu bara 49% av gymnasieungdomarna som är på Facebook. TikTok ligger still och den som ökar stort i vår rapport här, det är ju delvis för att den är ny, men förvånar mig något, det är att när vi gjorde den här datainsamlingen i början av året, då var det 24% av gymnasieungdomarna som var på BeReal. Jag är osäker på om den användningen har hållit i sig eller om det var en fluga just då. Det får vi följa upp nästa år. Ni ser också att Twitter minskar lite. Det finns små förändringar här. Men faktiskt att även Roblox ökar lite grann på totalen bland gymnasieungdomarna. Slutsatt utifrån den här datan då. Det skulle jag säga att Meta har uppenbara problem att hålla kvar de unga, locka in nya användare här. Bland högstadieungdomar, bland gymnasieungdomar så är det ett ganska stort tapp på Instagram och på Facebook. Och det här är ju samtidigt som vi ser att alternativen fortsätter att öka de här kanalerna. Så det här blir ju uppenbarligen en ganska stor och spännande utmaning för Meta. Kommer man att lyckas få de här människorna att ansluta senare i livet? Eller har man helt enkelt inlett ett tapp när det gäller att få människor att använda deras tjänster? En ny fråga för i år, det är att vi utöver användning också har frågat om du bara får välja en av alla sociala medietjänster, vilken är då din favorit? Och här är det ju kanske inte så förvånande att det är de tre stora, YouTube, Facebook och Instagram, som är de som anges som favoriter. Men det kan vara intressant att titta på vilka som även här då slår lite under eller över sin viktklass. LinkedIn till exempel är nästan ingen som har som favorit, trots att det är 27% som använder den. Även Flashback är det väldigt, väldigt få som säger att ja, men om jag bara fick ha ett enda socialt media med mig på en öde ö, då är det Flashback jag vill ha. Jag misstänker att tjejerna i Flashback Forever kanske inte håller med om den analysen. Även Twitter är ju faktiskt ganska få som säger att de skulle vilja ha med sig. TikTok desto populärare faktiskt i sådana fall på den ungefär samma användningssiffra. Och varför använder vi då sociala medier? Vi har frågat alla, vad är de främsta drivkrafterna till att använda sociala medier? Och det som jag kanske trodde skulle vara den största drivkraften, det är den som hamnar längst ner i vår lista här. Umgås med vänner eller hänga med kompisar. Och den allra största drivkraften i hela befolkningen är att bli road, kolla på roliga klipp. Och nummer 2 är ett tidsfördriv, att få tiden att gå. Och först på tredje plats där ser ni så kommer någonting som har med relationer att göra, att hålla kontakt med vänner och bekanta.
Det här ser dock väldigt annorlunda ut om vi istället tittar på skillnaden igen då mellan de födda på 1900-talet och de födda på 2000-talet. De unga har ju rankat möjligheten att hänga med vänner jättemycket högre. Så det finns en stor skillnad här i hur man använder våra sociala medier. Och det kan förklara ganska mycket av skillnaderna vi ser i hur man tänker på internet. Om man tänker utifrån integritetsaspekten till exempel, där vi såg att många unga är lite mer skeptiska till att ge polisen ökade rättigheter, då kan jag tänka mig att de unga, de lever hela sina liv på de här tjänsterna. Man har skickat privata meddelanden, man har skickat intima diskussioner med sina vänner i de här tjänsterna. Medan vi ser att äldre framförallt använder sociala medier som ett tidsfördriv. Jag kan bara tala utifrån egen erfarenhet, men jag vet att väldigt få av mina vänner skulle skicka extremt privata meddelanden till mig. Utan man ringer eller man träffas face to face för att föra de här intima diskussionerna. Jag tror att de unga lever hela sina liv på nätet och därför är lite mer försiktiga med vad som skulle kunna hända med deras data om den kommer i orätta händer. Var är det då som barn och ungdomar umgås? Jo, men det är på Snapchat framför allt. Utom just på lågstadiet där ni ser att Roblox är den som har sprungit ifrån. Och här ser vi väldigt tydligt skillnaden mellan Snapchat och TikTok som är två helt olika typer av medier. Där TikTok främst är ett konsumtionsmedie. Man tittar på andras klipp, man tittar på roliga klipp. Och Snapchat framförallt uppenbarligen är någonstans där man håller kontakten och hänger med vänner och pratar med varandra. Men det finns ju också de som inte använder sociala medier alls. Nästan alla som använder internet använder sociala medier, men 6% av den internetanvändande befolkningen använder inte några sociala medier alls, och det är framförallt pensionärer. Nästan alla unga använder sociala medier, dock är det en stor andel som varken använder Facebook eller Instagram. Jag använder inte sociala medier för mina föräldrar tycker inte att jag ska använda det. Och de tycker inte heller att jag ska vilja göra det. Jag har märkt att algoritmerna för sociala medier är extra beroendeframkallande för mig med ADHD. Jag har fått gå cold turkey på Reddit och TikTok för att jag klarar inte av att spendera lite tid på dem. Sociala medier tar över mitt liv. Mina föräldrar tycker inte att jag ska använda sociala medier, de tycker inte heller att jag ska vilja använda sociala medier. Det tycker jag var en rolig och väldigt talande säg från den här ungdomen. I år har vi tittat lite närmare på hur man konsumerar nyheter på internet. Och TV-kanal är fortfarande den främsta nyhetskällan för svenskar på totalen. 94% av alla svenskar säger att de tar del av samhällsnyheter. 63% gör det via TV-kanal. På andra plats har vi nyhetsappar och webbplatser, 56%. Sen har vi faktiskt radiokanal på 48%. Och först på fjärde plats här kommer sociala medier med 45% på totalen. Men här finns det såklart jättestora skillnader mellan generationerna. Traditionella medier tappar stort i den yngre halvan av befolkningen. Den röda linjen här, där har vi slagit ihop TV, radio och tryckta tidningar. Den blå linjen är nyhetsappar och webbplatser. Och den gula linjen är sociala medier. Och då ser ni ju vad som händer. Ju yngre man är, desto troligare att det är sociala medier man använder för att ta del av nyheter i samhället. Och bland 00-talisterna är det faktiskt en majoritet. Sociala medier är den största nyhetskällan bland de födda på 2000-talet. Och här är det stora skillnader som ni ser. Om vi jämför igen då, de födda på 1900-talet med de födda på 2000-talet. 56% av de födda på 2000-talet, alltså över hälften, säger att de använder sociala medier för att ta del av nyheter. Och var någonstans på sociala medier är de då? Jo, men även här finns det stora skillnader. Bland de födda på 2000-talet så är det TikTok som anges som den största källan av de sociala medierna för att ta del av nyheter. Och vi ser också i undersökningen att mer än hälften av de som använder sociala medier för samhällsnyheter tar endast del av nyheter i flödet, det vill säga att de inte använder de andra kanalerna. Så här finns det ju en stor skillnad i vilken typ av nyheter vi nås av beroende på hur vi konsumerar. Ni ser att bland de äldre så kanske man framförallt är på TV-kanal, man får en fördjupad analys, man kanske tittar på nyhetsprogram, man läser fortfarande dagstidningar, i papper eller på nätet. Man lyssnar på radio. De yngre framförallt ser det som blinkar förbi i flödet. Och tittar vi på TikTok och Instagram till exempel så är det ju inte ens möjligt att länka vidare och göra en fördjupning därifrån. Utan då måste man ju själv gå in och ta reda på mera. Det är också skillnad på unga män och kvinnor. Så tittar vi bland unga kvinnor så är det 36% som säger att de använder TikTok för nyhetskonsumtion. Medan 30% av de unga männen då istället säger YouTube. Instagram ligger ju inte särskilt långt efter bland unga kvinnor, 29%. Och så är det 21% av de unga männen som också använder TikTok. Och när man då är i de här sociala mediekanalerna, vilka
följer man då för att ta del av samhällsnyheter? Ja, men det är klart att man kan följa nyhetskanaler och nyhetsmedlare, men vi ser också när folk har fått svara öppna svar att man anger olika personer som man väljer att följa. Och den som har flest följare i vår undersökning är Magdalena Andersson, som 12% har sagt de följer, och följt av Ulf Kristersson och Ebba Busch. Så tre stycken namnkunniga politiker i topp. Men ni ser att lite längre ner i den här 10-topplistan så börjar det dyka upp en del privatpersoner. Här dyker till exempel Lars Wildräng, som jag nämnde tidigare, upp på 9:e plats som någon som folk uppger att de följer för att ta del av nyheter i sociala medier. Och även Henrik Jönsson. Män och kvinnor har dessutom olika 10 i topp. Så här dyker upp några namn som inte fanns på 10 i topplistan, och de har vi gulmarkerat här. Män följer alltså i större utsträckning Jimmy Åkesson och Hanif Bali till exempel. Och kvinnor följer i större utsträckning det här som heter Tänkvärt, Therese Lindgren och Nooshi Dadgostar. Så det finns skillnader både mellan åldrar men också även mellan kön då, vad man följer. Och barn och ungdomar då? Vilka följer de för samhällsnyheter? Jo, det är Therese Lindgren som vi har sett tidigare i vår undersökning som har en ganska stor, stark ställning bland unga för alla typer av nyheter och information. Och här, även här är det många unga som säger att de faktiskt följer Therese Lindgren för samhällsnyheter. Men även Lilla Aktuellt dyker upp här på topplistan tillsammans med en hel del både politiker och privatpersoner. Poddar har vi ju följt sedan podden kom, höll jag på att säga, sedan podden uppfanns för länge sedan. Och den fortsätter faktiskt att öka i alla åldersgrupper. Och en ganska stor ökning tycker jag man kan se framförallt bland 00-talisterna här som ju har släpat efter. De har blivit lite äldre nu, de kanske har upptäckt att poddar är ett format som passar dem. Men jag ser mest fram emot kanske ökningen här bland 50-talisterna och kanske de ännu äldre. Jag vet att det finns många i de här åldersgrupperna som lyssnar väldigt mycket på radio och som nu antagligen under de närmaste åren kommer att börja upptäcka det praktiska med att börja lyssna på poddar. Och om man då frågar vilka poddar som svenskarna lyssnar på, vilka som är favoriten, då är det faktiskt public service som har kopplat ett väldigt starkt grepp om den här topplistan. 5 av de poddar som dyker upp på vår 10-topplista är Sveriges radiopoddar. Så här har man ju uppenbarligen lyckats med den digitala skiftet att flytta över från radiokanal till poddar. Och framförallt då många av de yngre lyssnarna. För här ser vi ju Creepy-podden till exempel, som vi vet har många unga lyssnare dyker upp på topplistan. Men om vi frågar barn och ungdomar separat vilken podd som är deras favorit, då är det I Just Want To Be Cool, humorgruppen som leder, följd av Frågar åt en kompis och Ursäkta. Och sen har vi 3 stycken Sveriges radiopoddar som dyker upp här också. Creepy, Peter Dokumentär och Peter Historia. Ett nytt kapitel för i år är att vi har frågat lite om människors uppfattning av internets påverkan på klimatet. Och vi tar och lyssnar på några röster först. Internet är tveklöst en del av lösningen på klimatproblemen. Både i form av innovation och kunskapsspridning till allmänheten. Ett hot är spridningen av fake news och alternativ fakta som motsäger bevisad vetenskap. Tyvärr blir ofta internet en megafon åt fel krafter. Jag tycker inte att digitaliseringens potential i klimatomställningen har synliggjorts tillräckligt. Jag tror inte att så många vet att digitaliseringen kan hjälpa oss att bli mer energieffektiva, alltså i riktigt stora sammanhang. Digitaliseringen kan hjälpa oss att bli energieffektiva, en röst från svenskarna och internet. Och ni såg den unga mannen här som var positiv till internet och påverkningen på klimatet. Och vi ser att män är betydligt mer positiva än kvinnor i vår undersökning. Men det är faktiskt så att i alla åldersgrupper så tror man att internet kommer att ha en mer positiv än negativ klimatpåverkan. Något större då bland de yngre. Och en annan typ av klimatpåverkan, det handlar ju kanske inte så mycket om serverdrift och vad internet gör med oss, utan vad vi själva gör med alla de här digitala enheterna som svämmar över i våra liv. 38% uppger att de har inte tillräcklig info om hur digitala enheter som de vill göra sig av med ska återvinnas klimatvänligt. 49% har de senaste 5 åren inte återvunnit en enda avlagd digital enhet. Så jag ser framför mig att det ser ut som det faktiskt i ärlighetens namn gör hemma hos mig. Att det ligger byrålådor som svämmar över av gamla telefoner och paddor och MP3-spelare och allt vad man nu har för någonting i den här containern som jag har hemma med gamla prylar. Och varför gör man då inte det? Jo, men uppenbarligen så vet man inte riktigt hur, men
Många säger också att de vill ha kvar enheten som en reserv. Man kanske vill kunna ge den till ett barn eller ha kvar den om ens egen enhet går sönder. Men många är också oroliga för vad som ska hända med personlig information på de här enheterna om man nu skickar dem i soporna. Kan jag vara säker på att ingen kan läsa min mail, ta ner mina bilder från den här enheten? Igen, vi lever ju mer och mer av hela våra liv i de här enheterna. Och det är klart att vi då också oroar oss för vad som ska hända med vår personliga data om den kommer på vift. Under förra vintern så hade vi en elprischock i Sverige och det har gett sina spår tror jag. Här ser vi att det är 20% av svenskarna nu som håller koll på husets energiförbrukning med någon form av digitala hjälpmedel. Och bor man i hus eller radhus så är det ännu vanligare. 28% använder en elmätare eller app som är uppkopplad, 23% använder en app och 10% använder en form av uppkopplad elmätare där man alltså i realtid kan följa elförbrukningen. Vi ska prata lite om darknet. Det låter ju mer spännande än det är, höll jag på att säga. Men det är unga män som har störst inblick i darknet. 2/3 av oss säger att vi har hört talas om darknet och känner till det. Men bara 2% har gjort ett besök på darknet. Och det är i alla åldersgrupper flera män än kvinnor som känner till darknet. Om man, jag vet inte om vi skulle kalla darknet för en kunskapsdatabas, det kanske är åt hej. Men vi har pratat om 3 andra kunskapsdatabaser och då tittar vi på Wikipedia som används av 3/4 av internetanvändarna. Nationalencyklopedin som används av 1/5 och Internet Movie Database, denna klassiker till internettjänst som har funnits nästan lika en webb som webben har funnits, som används av 1/3 svensk ungefär. Om vi tittar lite närmare på Wikipedia så är det en väldigt välanvänd tjänst. Men en siffra som förvånade mig något, det är att det bara knappt var 4:e internetanvändare som litar på att innehållet på Wikipedia i huvudsak är sant. Så väldigt många använder alltså tjänsten men är ändå tveksamma till att de kan lita på det som står där. Sist men inte minst ska vi prata lite om AI. Och precis som ni såg eller hörde här innan så har vi alltså gjort en extra undersökning i år för att få med lite färska frågor. För vi insåg efter sommaren att det här kommer inte gå att presentera utan att ha AI-frågor. Vi gör ju den här rapporten en lång tid i förväg, tar lång tid att samla in data, tar väldigt lång tid att analysera och skriva rapporten. Och vi har hänt flera gånger att vi märker att vi måste få göra lite extra snabba insatser och det här är en sån. Vi kommer att göra en fördjupning i AI lite senare i Svenskarna och internet, men till den här presentationen så har vi tagit fram lite specifik data. Hur många har testat att använda ett AI-verktyg? Det är 3 av 10 svenskar som har provat någonting. Och ni ser att bland de här öppna svaren eller svaren när man har sagt vad man använder så är det framförallt ChatGPT. Så var 4:e internetanvändare säger att de har provat ChatGPT. De andra är väldigt, väldigt mycket mindre. Och bland de här annat AI-verktyg så gömmer sig bland annat MyAI som finns på Snapchat och Stable Diffusion. Och det finns ju säkert 1000 AI-tjänster där ute nu känns det som. Men även om det bara är 3 av 10 svenskar som har använt AI så är det väldigt stora skillnader i åldersgrupper här. Bland de 18-34 så är det ju 6 av 10 som har använt ett AI-verktyg. Och så sjunker den siffran ju längre vi går, ju högre upp i åldrarna vi kommer. Och här ser vi kanske begynnelsen till nästa digitala klyfta. Nu när vi har jobbat igenom digitala klyftor kring e-identifikation, vi håller på att jobba kring källkritik, då kan man tänka sig att användningen och förståelsen för AI är någonting där vi kommer att se väldigt stora skillnader igen mellan de yngre och de äldre. Och vi på Internetstiftelsen har gjort en AI-kurs, skulle man kunna kalla den, som finns på internetkunskap.se. Som jag tycker är supernyttig för alla som vill förstå mer om hur AI faktiskt fungerar. Vilka olika typer av AI som finns, vad de kan och inte kan göra. Så den rekommenderar jag varmt, särskilt om ni har dem i er omgivning som inte kan AI. För jag förutsätter att alla här inne har stenkoll på AI. Har man då använt AI så har man ju kanske använt det på jobbet. Eller i skolan eller privat. Och de allra flesta uppger att de har främst använt AI-tjänster i privat funktion. 70% säger att de har gjort det som privatperson. 22% säger att de har gjort det i jobbet. Och bara 8% säger att de har gjort det i studierna. Och det här är ju någonting som är på gång nu kan man säga. Hur många skolor tillåter ens att man använder AI-tjänster, ChatGPT till exempel. Jag som följer lite lärare på Twitter ser att det är väldigt stor skillnad kring hur man resonerar kring AI-tjänster. Tycker man att det är okej att eleverna använder ChatGPT i vilka sammanhang eller totalt förbjuder man AI-tjänster? Det här kommer bli en jättespännande utveckling att följa de närmaste åren och här kommer det krävas enormt mycket kunskap för att vi ska förstå hur de här tjänsterna kan förbättra samhället. För att
Många svenskar är faktiskt oroliga för att AI kommer att försämra samhället, att det kommer att ha en negativ påverkan på framtiden. Om vi jämför med klimatfrågan, där svenskarna ju var överlag positiva, så ser vi här istället en viss övervikt för de som säger att de tror att AI kommer att ha en övervägande negativ eller en lika positiv som negativ påverkan på framtiden. Jag tror till exempel att Max Tegmarks sommarprat om AI skrämde upp väldigt många. Det handlar om personer som säger att AI kommer att ta över världen och vi kommer alla vara döda inom 30 år. Det är svårt att inte bli rädd när en professor säger sådana saker. Och här tror vi på Internetstiftelsen också att här finns det ett enormt kunskapsglapp. Och här kommer det handla mycket de närmaste åren om att höja kunskapsnivån så att flera kan testa och förstå de här verktygen och förstå vad det är vi ska oroa oss för. Men mer än dubbelt så många män som kvinnor tror att AI kommer att ha en övervägande positiv inverkan på framtiden. Om man nu inte har fått nog av internetstatistik, och det har man ju såklart inte, då finns hela rapporten nu på svenskanaochinternet.se. Och som tidigare år så kan man läsa hela på webben eller i mobilen. Man kan ladda ner och skriva ut en 340 sidor lång pdf om man är så pervers. Eller så kan man ladda ner tabellbilagan och göra sina egna små svenskan och internetkörningar där hemma. Och bland de godbitarna som finns i rapporten som vi inte har pratat om här idag så finns när får barnen sin första egna mobil. Vilka är det som saknar bank-ID? Vilka nyhetskällor litar svenskarna mest och minst på? Vilken webbläsare används mest? Lånar svenskarna ljudböcker och e-böcker på bibliotek? Och hur många barn spelar dataspel? Bland 1000 andra intressanta infopunkter som finns i svenskarna och internet. Tack för mig. Wow, wow, wow. Fantastiskt. Så himla roligt. Och så mycket data och så svårt att välja ut naturligtvis. Vad vill vi lyfta? Vi har fått lite frågor från chatten. Vi tar dem. Måns fick liksom till kvart i, du höll ju dig. Hängde ni med? Skönt. Jag tänker att jag kan svara på den första frågan. Mm. Den första frågan är, jag har förstått att resultatet visar att man inte vill ha riktad reklam. Men är man då villig att betala för innehåll? Och svaret på den frågan är att vi har tidigare undersökningar frågat om man betalar för innehåll. Och ja, man är villig att betala för innehåll, men inte för nyheter i lika stor utsträckning som man är för annat innehåll. Vi betalar för Spotify, eller vi betalar för e-boktjänster och ljudtjänster, och vi betalar för Netflix och andra typer av tjänster. Men däremot har ju nyheterna haft svårt, alltså nyhetsaktörerna har haft svårt att vända utvecklingen från den här gratismodellen där man liksom är reklamfinansierad. Så att vi ser att några har lyckats, några har enträget arbetat med att få en digital kundbas där man betalar för nyheter. Men de är relativt få skulle jag säga. Så att svaret på frågan är ja, man är villig att betala men kanske inte just för nyheter. Och både TikTok och Facebook har ju hintat lite om att man tänker testa med att lansera betaltjänster som då ska vara reklamfria. Att man helt enkelt köper ett abonnemang på en Facebook Plus eller liknande och så slipper man reklam. Och det kanske blir lite experiment framöver. Vi får väl se om någon är villig att betala eller inte för de tjänsterna också. Mycket spännande. Det är alltid svårt att göra det här skiftet. Mm. Ja, men nu kommer det en fråga till dig. Angående kameraövervakning med ansiktsigenkänning. Har man egentligen förstått vilken fråga man svarar på? Det är en jättebra fråga och det här belyser lite av problemet med att skapa en sån här undersökning. Vi måste ju hitta ett sätt att ställa frågan så att alla respondenter förstår vad frågan betyder och att den är så pass generisk att den går att svara på. Men jag misstänker också att det här kan vara en tolkningsfråga. För att till exempel så har vi offentlig plats med i frågan och det är frågan om alla riktigt är med på vad en offentlig plats är för någonting. Jag tror att de flesta när de tänker på en offentlig plats, då tänker de på Sergels torg här ute kanske. Men sanningen är ju att nästan överallt utanför hemmet är ju offentlig plats. Mm. Jag kan tänka mig att vi skulle ha fått ett helt annat svar om vi hade frågat, är du okej med att polisen sätter upp en övervakningskamera och riktar den mot din dörr till exempel hemma? För det är också en offentlig plats, gatad utanför ditt hem. Är du okej med att vi har kamera med ansiktsigenkänning utanför varje bibliotek, varje biograf, varje skola? Man skulle säkert få ett helt annat svar då. Mm. Jag tror att nu när det går väldigt, väldigt fort, när regeringen har beställt en snabb utredning för att se hur vi ska göra det här förtroendet som vi uppenbarligen har för polisen, det är ju verkligen ett ömtåligt förtroende tycker jag. Visar det sig att man gör fel här, att man fångar fel personer eller att det blir ändamålsglidning, så tror jag kanske att det här kommer se väldigt annorlunda ut om några år. Ja, och det är ju, vi lever i ett land som fortfarande har ett stort förtroende för myndigheter och det ska vi vara väldigt glada för. Jag håller med, det finns ju alltid risker, men jag förstår ju också att situationen i Sverige idag gör ju att man
man har liksom en behovstrappa om man tänker att skydda människor kommer först och då kommer integriteten kanske lite längre ner. Och jag hade diskussioner med lite andra personer om den här frågan som jobbar mer insatta i den, och då handlade det ju väldigt mycket om hur länge sparas datan? Är det både ljud och bild? Kommer man fånga in konversationer när jag pratar med någon? Och hur ser liksom regeringsunderlaget ut nu och hur ser det ut om 20 år? Så det är många frågor. När man går in i en sån här utveckling så är det väldigt svårt att liksom backa. Så att det blir spännande att se vad utredningen kommer fram till och vart vi hamnar i detta. Men det är en viktig fråga där vi vill lyfta balansen i det här. Och jag börjar fråga dig, var det du har varit inne på det några gånger, men var det någonting som liksom överraskade dig extra mycket med resultatet i år? Jag tycker att den här frågan kring att man är beredd att ge polisen tillgång till att läsa privata konversationer, att den hade så starkt stöd, förvånade mig. Vi har haft de här diskussionerna i Sverige när det gällde FRA-debatten till exempel. Vi har den nu gällande chat control. Och jag tolkar det igen då som att uppenbarligen är vi beredda gällande det här läget vi har i Sverige nu med den allvarliga brottsligheten, så är det många som är beredda att tumma på den personliga integriteten. Men att det skulle vara så här många som tycker att det är okej, och att det är så här många som dessutom svarar att det är okej oavsett brottsgrad. Jag är väldigt tveksam till att folk verkligen tycker att det är okej att polisen får läsa alla mina privata meddelanden för att jag har felparkerat till exempel. Någonstans här måste man ju dra en gräns. Men igen så visar ju historien att när vi väl har verktygen, då kommer vi antagligen komma på nya sätt att använda dem. Vem bestämmer om 5 eller 10 år vad som är tillräckligt allvarligt brott för att de här verktygen ska få användas? Jag tolkar ändå den här balansen att vi vill ge polisen de verktygen, men samtidigt har vi väldigt höga krav på vår egen personliga integritet. Jag tolkar det som att vi på något sätt ändå inte riktigt förstår vad det här kommer leda till. Och vi fick en del öppna svar i den här rapporten som jag tycker man kan läsa, som är spännande, som handlar om okej, men om min personliga data kommer på vift, hur ska jag förhindra att någon som jobbar på den här myndigheten och kanske är en stalker börjar förfölja mig? Alltså när man börjar tänka på det utifrån ett personligt perspektiv, då blir det lite mer intressant och mer liksom vettigt att följa, tycker jag. Ja, jag håller med, det är väldigt spännande alltså svar på de här frågorna. Men kan man tolka det så här då, kanske? Vi är okej med riktade insatser som tummar på brottslingars personliga integritet, men vi vill absolut inte ge något carte blanche för massövervakning av hela svenska folket. Så tycker jag man kan sammanfatta ungefär sentimentet i rapporten. Ja, och sen är det 7 av 10 som uppger att de inte vill att data samlas in för dem för att få riktad reklam. Som om det skulle vara allvarligare då än en ansiktsigenkänning. Och det kanske handlar en del om kompetens, att man inte förstår liksom skillnaderna. Vi får väl se. Det här har vi ett jobb och flera av oss att utbilda människor så att de får en förståelse och kan ta medvetna egna beslut. Vi säger ju naturligtvis inte vad de ska tycka eller vad som är rätt och fel i den här frågan. Jag blir förvånad över att det var så många som var emot att en arbetsgivare får googla under anställningsprocessen. Jag tror till och med att vi har som krav att vi gör det av säkerhets... Vi måste göra det när vi anställer. Och då har vi ändå förtydligat i frågan att det handlar om publik information som man ska få ta del av. Ja. Och hur man kan tycka att en arbetsgivare inte ska få ta del av publik information, det känns konstigt. Men igen då, det finns ju uppenbarligen någonting här att man har en väldigt hög idé om sin egen personliga integritet som man kanske inte alltid omsätter i synen på andra. Precis. Och sen hade vi ju, det är alltid spännande att titta på de nya. För några år sedan så la vi in Roblox som ett socialt medie och berättade liksom om förflyttningen från att vara en spelplattform till faktiskt bli en plats där 7 av 10 tiotalister hänger och umgås med andra. Och i år hade vi med Be Real för första gången och Mastodon. Vi får följa utvecklingen för de tjänsterna. Be Real till exempel, där såg vi att det var 44% av tjejerna på gymnasiet som har använt den här tjänsten senaste året. Det är verkligen något som flammar upp, som faktiskt nära hälften använder under en period. Sen vissa försvinner och vissa lever vidare. Och jag ska också vara tydlig med att vi vet om att Twitter har bytt namn. Men när vi ställer frågorna, då hette Twitter fortfarande Twitter och inte X. Så att om någon har suttit och retat upp sig på det så är vi medvetna om det här namnbytet. Det har väl inte gått någon förbi. Sen har vi fått en ganska intressant och viktig fråga, och den här har vi faktiskt pratat mycket om i år. Det är väldigt mycket oro och rädsla som ni lyfter i årets rapport, eller i alla fall när vi då presenterar nyckelinsikterna. Varför gör vi så? Och då kan jag säga, ja, varför gör vi så? Jo, det är för att det finns en stor förändring i samhället och vi måste lyfta de här utmaningarna. Men sen kan vi faktiskt hålla med om att den blev lite negativ. Förra året till exempel hade vi frågor om,
lär du dig nya saker av internet, vad är det bästa med internet, barnen lär sig engelska, man träffar nya människor, det finns otroligt mycket saker som är positivt med internet. Vi älskar ju internet, vi är ju internetstiftelsen. Men jag tyckte i år att det var viktigt att vi fick lyfta de här stora förändringarna och vad som händer, för att när internet och digitaliseringen inte fungerar på ett bra sätt, när man tystar sig, när man inte kan delta i samtalet och att några får företräde, då har vi ett stort problem i det demokratiska samhället. Så att jag tycker det är en viktig fråga att fortsätta följa. Men vi tar till oss att vi ska också lyfta alla de fina sidorna med det här fantastiska, enorma nätverket. Ja, jag håller med dig. Det var något som jag reagerade över också. Oj, vad mycket doom and gloom det blev här nu. Vi får fundera lite på hur vi på ett bra och informativt sätt lyfter de goda sidorna. Jag menar, jag tycker till exempel att det bästa med internet är ju fortfarande att alla människor kan prata med varandra över hela världen. Det skulle vi till exempel kunna fråga om man har träffat nya människor i andra städer eller andra delar av världen som man aldrig kunde ha träffat annars. Så det finns ju mycket positivt att lyfta. Jag har fått tillgång till utbildningsmaterial och du var inne på en viktig fråga om AI i skolan, där vi ser en vattendelare. Vissa skolor förbjuder, stänger till, täpper till. Man fokuserar väldigt mycket på fusk. Medan andra lärare och andra skolor säger vi ska lära er att förlänga er själva. Det här är en teknik som kommer finnas. Ni ska behärska den för att ni kommer bli bättre. Vi har med till exempel, snart kommer vi ha vårt internetdagarna som är årets viktigaste konferens för alla er som jobbar med de här frågorna. Där vi kommer ha med och prata med elever som har byggt en egen förhörsmaskin i ChatGPT till exempel, så de kan studera och bli förhörda av ChatGPT gång på gång på gång och liksom bli bättre och bättre eller vad det nu är. Så det handlar ju om att alla ska få tillgång till den här tekniken som kommer på ett bra sätt. Och där har vi ju verkligen just nu ett fokus kanske från skärm till perm, där vi tycker att det är väldigt viktigt att vi faktiskt också lyfter att vi måste bidra till att alla barn har digital kompetens när de kommer ut i samhället, och där har skolan ett jätteviktigt uppdrag. Internetdagarna 20-21 november, och vi kommer alldeles snart skicka ut en enkät där vi frågar vad ni tyckte om den här morgonen. Vi hoppas att ni tyckte att det var en insiktsfull och spännande morgon tillsammans med oss. Och i det här mejlet så kommer det också finnas en exklusiv rabattlänk till internetdagarna, och den gäller 24 timmar. Och där kommer vi prata med framstående experter om AI, etisk AI. Vi kommer prata med Corey Doctorow som är en internetaktivist som pratar väldigt mycket om plattformarnas roll i samhället. Vi kommer prata om skolan, digitaliseringen, och vi har ett helt megastort spår eller innehållspaket för alla er som jobbar med kommunikation. Så att jag tycker verkligen att ni ska ta och knipa en biljett de närmaste 24 timmarna och vara med. Det är en väldigt kostnadseffektiv konferens och den är helt digital. 20-21 november. Ja, det var faktiskt det vi hade att bjuda på idag. 3 minuter godo. Varsågoda. Tack ska ni ha.